Ett nytt spännande avsnitt av veckans agenda är här. John Dahl Tomassons första landskamp med herrlandslaget. Och så har vi också besök av landslagsveteranen Marcus Allbäck som gästar studion. Och så börjar den stora kampen i rinkarna. Hockeyslutspelets kvartsfinaler, de är här. Men det kanske ändå gör runt i Frölunda hjärtat när du hör expert här. Jo, men ofta har ju experter fel. Nu har Jon fått jobbet och vi får väl ge honom chansen och supporta honom tills motsatsen är bevisad i så fall. Du vet hur det är, jag menar, det här är ju hockeyspelare och inte fotbollsspelare. Så att han kör in i spruta så kör han här start i, om några matcher. Så att han är nog redo igen. I löpet. Tomassons första landskamp, det spelas på torsdag. Tuffast möjliga starten, Portugal borta som väntar. Vi ger er startelvor och expertis. Och så tar vi oss vidare till hockeyn. Det är kvartsfinaler i hockeyslutspelet. Vi går igenom samtliga matcher och tar ut vinnare. Och så har vi Allbäck i studion också. Det vill ni inte missa. Välkomna tillbaka säger vi också till våra tittare naturligtvis. Ni har ju såklart hittat till Sportstudion här på Svenska Spel. Det är dags för veckans agenda återigen. Varmt välkomna ska ni vara. Och varmt välkomna säger vi också till våra gäster naturligtvis. Och vi börjar med vår gäst David Neves. Ja. Hur har den här tiden på året, hur är den för dig? Mars. Jo, men jag har precis åkt Vasaloppet. Det kommer inte landat efter det, så att det känns väldigt bra i kroppen. Det bästa just nu det är ju att fotbollssäsongen i Sverige börjar om 2 veckor. Så att mars känns som att man är på väg ut ur ett långt mörker. Mm. Och vi har ju fått onekligen en ny förbundskapten. Mm. Rätt man på rätt plats? Det vet vi inte, men det är något annat. Vi testar något nytt nu. Det verkar inte ha varit första valet, uppenbarligen. Men nu har Jon fått jobbet och vi får väl ge honom chansen och supporta honom tills motsatsen är bevisad i så fall. Mm. Och som vår hockeyexpert naturligtvis också, Micke Tellqvist. Mm. Det är ju så att det är hockeyslutspel, kvartsfinaler inleds. Vad tänker du? Fantastiskt. Den här långa säsongen med 52 matcher och nu äntligen får de komma in och spela lite matcher som liksom betyder någonting. Liksom lite nervositet, publiken kommer vara på tårna. Så att det är fantastiska tider att vara hockeykunnig och hockeyexpert. Och sen så har vi naturligtvis vår hedersgäst också. Väldigt pompöst, eller hur? Ja, det låter lite väl. Just heders, precis. Marcus Allbäck, välkommen hit. Tack så mycket. Du, hur är känslan kring herrlandslaget nu här, nystarten? Nej, men jag håller med här. Jag tycker vi absolut ger Jon Dahl en chans. Och trevligt med någonting nytt. Jag tycker det är fräscht att testa någonting som inte är helt stöpt på exakt samma sätt som det har varit. De gjorde många bra saker, de föregående förbundskaptenerna, men nu testar vi något annat. Så att, det ska bli spännande. Första gången någonsin med en utländsk förbundskapten, va? Mm. Det är det dessutom. Det ska bli spännande att höra mer från er, för att nu så drar vi igång med våra punkter i veckans agenda. Vi lyfter fram de hetaste rubrikerna där vi såklart börjar med Svenska Cupen, finalen. Den ska spelas och det är klart vem som ska göra det. Det är Malmö FF som imponerade stort, som väntas och ställs mot Djurgården. Det efter derbyseger mot AIK. Vad säger vi? Tycker du inte Djurgården imponerade? Ja, det var väl en ruggig straffläggning där. Starkt att vinna på straffat derby, måste jag säga. Så otroligt starkt. Jag ska bara lägga upp din partiskhet lite grann. Jo, men såklart. Men samtidigt så vinner också Malmö med 4-0. Jo, men Malmö möter ett lätta eller svaga lag. Så att... Ja, men jättebra Malmö. Och kul med Djurgården, det blir en stor match. Och får vi se vad de spelas nu. Det är lottning den 24. Matchen går upp Kristi Himmelfärst torsdagen. Och då är det även Eurovision i Malmö. Det är lite spekulationer huruvida den där lottningen ska ge Stockholmsfördel eller inte. Men det är en lottning och vi får förhålla oss för det faktumet. Så vad tror man att i sådana fall det kommer vara i Stockholm på grund av Eurovision? Nej, det säger jag inte, utan det är spekulation lottning. Bara. Det är lottning, punkt. Punkt. Okej, vi stannar där. Och så är det gigantmöte Champions League? Ja, flera stycken. Real Madrid, Manchester City. Precis, och likt förra året så blev det ju en skev lottning. Förra året hamnade de 4 högst rankade lagen på ena sidan och så de andra 4 lagen på den andra. Och liknande lottning i år. Där vinnaren där ställs mot vinnaren mellan Arsenal och Bayern München. Och det tycker jag spicar upp lottningen väldigt mycket. Mm. Ja, och så ska vi ta oss till hockeyn och där så har vi ju Björn Hellqvist som kliver in i en ny roll efter en tids sjukdom.
Mm. Han har som sagt varit borta ganska länge på grund av den här sjukdomen som han har haft. Och den här trion som har kommit in har gjort det fantastiskt bra i Leksand. De har ju faktiskt vänt den här säsongen. När Björn var där tidigare så gick det ganska trögt. Sen efter det så har de verkligen hittat sitt spel och tagit sig in i slutspelet för första gången på 21 år. Eller kvartsfinalen för första gången på 21 år. Så det är fantastiskt bra gjort. Björn kommer ju få mer en coach eller en scoutroll här och försöka hjälpa tränaren med vissa detaljer. Han kommer nog inte kliva ner på bänken igen. Nej. Något annat i nyhetsväg som ni vill lyfta? Grymma travlopp på Solvalla på lördag. Det ser vi fram emot. Spännande. Vi går vidare till en mycket spännande första landskamp för vår nya förbundskapten Jon Dahl Tomasson med herrlandslaget Portugal borta. Kanske en av de tuffaste starterna, om man får tycka till lite här. Albeck, är det så att Tomasson är rätt förbundskapten? Det hoppas vi ju såklart. Det blir någonting nytt och första gången med en utländsk förbundskapten. Jag tror det är, alltså vi behöver börja vinna fotbollsmatcher. Så enkelt är det. Det var länge sedan vi vann och vi behöver upp i ranking igen för att ta oss vidare. Så att, spännande första test med Portugal. Mm. Och David, hur rankar du våra senaste förbundskaptener? Ja, kan man ranka deras första halva av karriärerna så har det varit väldigt bra på alla plan. För att de senaste förbundskaptenerna, liksom allt från Lars Tommy till Lars till Erik Hamrén till Janne, har ju börjat väldigt bra. Sen har det liksom blivit lite pyspunka mitt i allting. Så att, man får väl ändå säga Lars Tommy tillsammans. Vi var ju just 2002 och 2004. Vi är liksom golden goal emot Senegal. Och där det är för Turkiet i kvarten i överkomlig lottning. Och även då 2004 med stolpträffar mot Holland där vi förlorar mot straffar i Portugal då. Så att den eran känns ändå starkast. Även om Janne tog oss till en oväntad kvartsfinal 2018. Och Albeck, du har ju varit både spelare och haft också en ledande roll i landslaget, precis som Tomasson varit i Danmark. Vad är det viktigaste med jobbet som ledare i ett landslag? Det är ju helt annorlunda jämfört med klubblag med tanke på att man träffas så få tillfällen på ett år och väldigt komprimerat, 9-10 dagar vid varje tillfälle. Oftast är det två matcher och man ska maxa för att få ut på de matcherna så att det blir nästan inga riktiga träningar. Och det är ju en utmaning och det kommer nog vara en utmaning för Jon Dahl också med tanke på att han kommer från klubblag precis innan. Han har visserligen varit assisterande i Danmark till Åge Hareide. Men sista delen har han ju varit i Blackburn som tre matcher i veckan liksom. Ja, nej, men det är en stor skillnad. Så att, det kommer bli en omställning. Men jag tycker det är intressant att man har tagit in Sebastian som en av de assisterande. Jag tror det är väldigt klokt att ta in en råsvensk på det sättet. Han har ju en holländare också vid sidan av sig. Så att, det är nog inte fel att få in en svensk kille där som dessutom nyligen har spelat och känner killarna också på ett annat sätt. Så. Han har din gamla roll lite grann kan man säga då? Ja, men lite så kan man säga. När jag jobbade med Erik så var det ju Erik absolut högsta chefen och sen var det jag vid sidan. Sen hade vi inga mer. Nu är de tre då. Men exakt hur den fördelningen ser ut vet jag inte. Men, det ser positivt. Jag är positiv till det nya. Men hur positiv kan man vara då i det här? För att jag är ju ändå så här, jag är ju den här eran Lagerbäck. Vad kan vi ställa för krav på den här truppen? Alltså är det liksom att vi kommer in i mästerskapet nästa gång? Liksom, vad är det någonstans vi kan sätta oss? Jag tror det var Hasse Backe som jag lyssnade på nyligen och han sa en kravställning som man borde kunna ha på Sverige och det är att kanske vartannat mästerskap är vettigt att ha som mål. Jag tror inte det är vettigt att vi ska tro att vi kommer till mästerskap varje gång. För det är tufft. Jag var i den turligen i den eran. Men inte det väldigt svenskt att tycka så? Ja, men samtidigt måste du vara realist. Mm. Visst, vi har många duktiga killar som spelar i stora lag i Tottenham, i Newcastle, United och så vidare. Men du ska få ihop det här också. Och det ska liksom levereras i form av poäng. Inte bara att han är kanon där och han är kanon där, utan det här ska ju liksom sättas i ett lag och få ett lagbygg att funka. Till vår fördel är det ju att EM numera är 26 lag och VM från och med VM 26 är 48 lag, så vi ökar ju chanserna att komma med. Så att, och det kommer väl öka hela tiden. Ja, det kommer bli mer och mer lag, ja. Så att det ska inte bli svårare att ta sig dit. Vi tittar på truppen. Vem saknar ni? Jag kan inte säga någon direkt jag saknar, för jag måste säga någon som ska bort och så vidare. Så att, nej, de väntade namnen där och det räcker för mig. Men den diskussionen då kan vi hålla på länge. Vi har några som är skadade. Vi har Kristoffer Olsson som tyvärr är
borta på grund av sin sjukdom eller vad vi ska kalla det. Så att vi hoppas ju att han frisknar till snart såklart. Men samtidigt får man ju säga att det är den största truppen som jag någonsin hört talas om. 26 spelare uttagna. Varför gör han så? Jag vet inte, man ska gardera sig lite grann. Känna på spelare? Ja, men kanske politiskt känner han att det är smartast. Och nu har det redan fallit bort någon och det kommer säkert falla bort någon mer också. Så att plötsligt är man säkert nere på de här 23 som det brukar vara. Så att det är nog inte fel att han har många val. Lite försiktiga svar där, men har ni några synpunkter på startelvor då? Det borde ni väl ha? Ja, men alltså, när man är i ett mästerskap då tycker jag att startelvan blir mer liksom att man fejsar den. Nu är det träningsmatcher, spelare ska testas. Jag har svårt att tycka att en startelva är dåligt i sånt här läge. Däremot om vi möter Paraguay och vi spelar tillbaka klockan till 2006 och det är en match där vi kan gå vidare i gruppen, ja, men då blir varje spelare en grej och det är sånt som fans diskuterar. Men man vill se många spelare nu och därför tycker jag startelvan inte lika intressant som om det är en mästerskapsmatch. Och det är nästan mer intressant kanske att se om Jondal får satt lite grann vad hans tankar är med det här laget. För det är ändå så att han måste ju tänka på okej, nu har jag den spelaren i form och vi måste få in dem. Okej, vilket system ska vi hitta här nu som... Och så talar han ju om positiv fotboll, attraktiv fotboll, det är lätt offensiv att säga. Fotboll. Ja, offensiv fotboll, det är lätt att säga, det är lite farligt liksom. Hur går det då mot Portugal då? Jag tycker också att där blir resultatet lite sekundärt. Tommy Söderbergs första eller var det Tommys första? Det var 4-0 borta mot Vigo. Spanien, ja. I Vigo, borta mot Spanien. Mm. Så att jag tycker resultatet, det är mer en känsla man får sådär. Och vi måste verkligen ge Jondal tid att sätta ett offensivt spel. Det kommer också innebära att vi släpper in fler mål och sådär. Den där pennen tycker jag är intressant. Ibland helt plötsligt ska man ha bra och rolig fotboll. Sen när man förlorat lite matcher, då ska helt plötsligt fotbollen vara effektiv och vi ska ha resultat. Och sen så när vi inte vinner en match där, så ska vi tillbaks. Vi får inte glömma heller, vi möter ett väldigt bra lag. Portugal är ju rankat som ett topplag i Europa. Men trots allt skyhöga odds på Sverige. Ja, det ska det vara också. Som Albeck sa, Portugal har 8 gubbar borta för att det här är en ganska oviktig match för dem. Men det kommer inte märkas i princip kvalitativt. Visst, Ronaldo spelar inte, han är ett stort namn, han är inte där han var. Men det ersätter de som spelar är ju minst lika bra hungriga. Och det tycker jag är intressant när spelare som kanske inte är given för att spela sina matcher, de tenderar ju att vara bättre i en träningsmatch än en spelare som vet att den är given i större matcher. För de ska visa upp sig. Precis. De vill visa sitt bästa. Men du nämner ganska oviktig match, absolut. Men är det inte viktigt ändå för Sverige, för det är rent mentala att börja vinna matcher? Jo, men framförallt också skulle jag säga att förhoppningsvis se de signalerna som Jondal vill ha på plan. Det är så att jag håller helt med att resultatet är sekundärt. Absolut. Det är prestationen som förhoppningsvis ska se bra ut. Men nu är det ju klart att Vigge åter tar på sig kaptensrollen i laget. Är det rätt beslut tycker du? Ja, det finns ingen anledning att gå in för Jondal direkt och ta den binden ifrån från Viktor, utan det känns klockrent. Absolut. SHL och hockeyslutspel, det är det som är nästa punkt i veckans agenda. Vi är framme vid kvartsfinalerna och Tellan, du har nu kanske börjat fundera på vem som kommer gå vinnande ur den här kampen. Men vi ska ta och bryta ner det, men först och främst så börjar vi. Hur är det för en spelare att spela slutspel? Ja, men jag tror att det är som alla vi som håller på med idrott, just när det verkligen gäller, det är det som är kul. Man har ju gått och väntat på det här, man har tränat en lång försäsong hela sommaren. Man har spelat en lång serie och äntligen får matchen börja betyda någonting. Det här handlar ju om att sätta sina pjäser rätt i matcherna och liksom komma in i huvudet på motståndarna och göra massa andra saker som kanske inte bara är hockey. Mm. Och kvartsfinal 1, då är det ju Färjestad mot Rögle redan nu på torsdag. Alltså seriesegerna Färjestad som har gått igenom den här serien, jag tycker att de var bäst över hela grundserien, det syns ju också. Otroligt stark centerposition, 2 bra målvakter, bra ledare, så att Färjestad är ett lag att räkna med definitivt. Men jag vet att du har haft koll på Rögle också här innan. Jo, men jag har ju haft det, opartiskt som jag är och skåning som jag är också. Kan Rögle kanske bli en dark horse? Ja, men de har ju börjat liksom, de var ju tippade nästan från början av säsongen att de skulle vara ett lag som skulle ligga långt fram i slutspelet och serien och hela den här biten, men har haft det väldigt tufft. De har sparkat både sportchef och tränare. Men har hittat sitt spel igen och nu slog ut Timrå här i åttondelsfinalen i 2 raka. Så att ändå en varningens flagg för det här Rögle-laget. Och Färjestad trots allt favoriter mot Rögle, även om de har börjat imponera den senaste tiden? Absolut, så är det. Men jag tänker att Färjestad har ändå så stark trupp. De har den här bredden som vi snackat om på centersidan.
Rögle har en väldigt svår morot att bita i här för att ta sig vidare igenom det här Färjestad. Det kommer bli extremt tufft. Färjestad går alltid för guld och det här är ännu ett år de har chansen att vinna. Mm. Och vidare till kvartsfinal 2, Växjö-Luleå. Ja, det här är faktiskt en serie som jag verkligen ser fram emot också. Det här var en finalserie som gick till 7 matcher förra året. Det är 2 lag som spelar väldigt defensiv hockey. Du har 2 bra tränare, Bulan Berglund och Jörgen Jönsson. Du har 2 bra målvakter i Larmi som blev slutspelets bästa målvakt förra året. Och Lassinantti som har precis slagit rekordet för flest nollor i SHL genom tiderna också. Så att det här kommer bli, kanske, om man ser det utifrån sett, kanske inte så kul hockey. Men som målvakt och älskar försvarsspel så kommer man älska det här spelet. Och det kommer vara väldigt tajt och det kommer avgöras på små marginaler. Vidare då till Skellefteå-Linköping. Ja, det finns lite historia här med de här två lagen också. Linköping och Skellefteå har spelat ett x antal gånger mot varandra just. Men i det här fallet, så, även fast Linköping har tagit fina steg i år som lag och som förening, så tror jag att Skellefteå blir lite för starka för just det här Linköpingslaget här framöver. Trots att Pudas är skadad? Ja, men du vet hur det är. Jag menar, det här är ju hockeyspelare och inte fotbollsspelare. Så att han kör in i spruta så kör han här snart om några matcher. Så att han är nog redo igen. Ja. Om han inte skulle vara redo, finns det någon som kan fylla hans skor? Och finns det någon som kan kliva fram? Absolut. Du har yngre spelare som Pelka som kommer ta hans plats och spela väldigt offensivt. Och Salomonsson. Du har flera andra som kommer kunna ta hans plats också. Så att jag ser inte så stort problem naturligtvis. Det som Pudas är väldigt känd för att han spelar väldigt mycket med hjärta. Han spelar väldigt mycket för stad. Han brinner för det här laget verkligen. Och han vill verkligen vinna med Skellefteå. Så att det är klart att det blir en spelare som man kommer sakna i omklädningsrummet. Men som sagt, jag tror att står det mellan liv och död om han ska spela eller inte så kommer han spela. Och så sista kvartsfinalen också, då är det Frölunda-Leksand. Mm. Och det är väl en serie som jag tror att Marcus har väl sin favorit i det här laget. Men det är faktiskt första gången som Leksand är i en kvartsfinal här på 21 år. Jag ser Frölunda som starkaste favorit i det här gänget. Du har en Malte Strömvall som har hittat en tillväxel. Max Friberg har varit bra hela året. Han har verkligen axlat Joel Lundqvists roll som kapten. Jag tror faktiskt på att Frölunda kommer greja det här. Det kommer bli en tight serie, kanske 4-2, 4-3, men i slutändan så kommer Frölunda bara för starka. Marcus, så hjärtat klappar hårt för Frölunda? Ja, det är alltid följt dem, och framförallt när jag var yngre så följde jag dem rejält och hade årskort på Skandinavium många, många år. Så att, det slår varmt. Ja, men du har spelat där också? Ja, jag har spelat där också, upp till jag var 15. Men Tellan då kommer det million dollar question till dig då. Vilka vinner SM-guld? Jag har ju tippat, jag satt i september och tippade, och jag har tippat Växjö, för jag tycker att de har ett sånt homogent lag rakt igenom. 2 bra målvakter, du har en tränare som är van att vinna, Jörgen Jönsson. Han vet vad som krävs för att vinna och det här känner spelarna av. Så att, bra ledarsida, bra klubb. Får de skador så vet alla spelare vilken roll de har i truppen. Så att det känns tråkigt att behöva säga att Växjö vinner i år igen, men för mig är de stora favoriter. Det är inte tråkigt, de är ändå klara andra hand här på oddsen, så att, jag tycker att du sticker ut hakan, måste jag säga. Ja, men det är ganska bra oddsen då för att vara så stora favoriter. Men det kanske ändå gör runt i Frölunda hjärtat när du hör expert här. Jo, men ofta har ju experter fel. så kan det vara ibland. Eller väldigt ofta skulle jag säga. Just nu. Och så är det rullpott på bomben när det gäller hockey, David. Precis, 671 000 extra, och när det är just hockey på bomben då är det ju bättre än fotboll, för det blir fler mål och fler spridning på sträckan. Matcherna som spelas är Färjestad mot Rögle, Luleå mot Växjö och Nybro mot Brynäs. Mm. Och med det så går vi raskt vidare till ångestmötet. Det handlar om slaget om Småland för att undvika nedflyttning, Oskarshamn mot HV71. Vem vinner imorgon? Ja, det är en tuff match naturligtvis. Det här handlar ju så mycket mer om bara hockey. Det här handlar om den som var kvar i SHL nästa år får ju 60 miljoner kronor i ersättning. Den som åker ur kommer att få 5,5 miljoner från Hockeyallsvenskan. Så det här är enorm skillnad i pengar. Så det här är ju mer än mentalt spel, någonting annat. Men just nu så ser ju HV kanske lite starkare ut med tanke på matchen som spelades senast. De har en bättre trupp. Men samtidigt så har Oskarshamn ingenting att förlora gentemot HV71. Men jag ser att HV71 ska greja det. Så de tar sig hela vägen, så att säga. De ska klara det här. Mm. Tusen tack. Och så ska vi prata häst, och vi ska prata Solvalla, och vi ska prata trav. Mm, precis. Challenge på lördag från Solvalla. Jättebra sport på Solvalla. 42 000 kronor, eller 47 000 kronor är det extra i potten. Inga miljoner att spela, men det är väldigt bra återbetalning på Challenge när det är extra pengar. Så att håll ett utkik på den spelformen. Spelstopp 16.20 på lördag. Tusen tack, och tusen tack till resterande också för er expertis. Vi har pratat hockey, vi har pratat fotboll och vi har pratat spel naturligtvis också. Och så ser vi ju fram emot torsdagens match.
svenska landslaget med ny förbundskapten. Mycket, mycket spännande. Och tusen tack säger vi också till våra tittare. Följ oss gärna på YouTube där vi heter Sportstudion. Lämna också en kommentar och en like. Vi ses igen nästa vecka. Tack så mycket.